Hi, welcome to Songs Utan Art, my vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. God morgon. God morgon. Hur står det till? Jo, det är ganska bra. Jag måste alltid komma över en torr och kall hand, men jag sa att den väntar på. Ja, det är din brutna hand. Ja, det är väldigt vad den spökar innan den kommer igång. Ja. Du har pratat ganska mycket om en bok som du har lyssnat på. Tänkte, är det något du vill prata om? Ja, i alla fall har jag det inom mig. Ja. Eller jag går och tänker och tycker det har varit så spännande att läsa. Mm. Det handlar om Ernst Wigforss. Ja. Vem var han? Ja, han var finansminister i Sverige. Med ljust sinne och varmt hjärta. Då hände saker. Och med pondus. Jag minns ju det. Det var ju... Folk hade inte semester. Och det var man arbetade på lördagar. Och det var... var väldigt stor orättvisa egentligen, som han vill, som det ville Ernst Wigforss rätta till. Han var väl, var inte han en socialdemokratisk ideolog? Ja, och skrev mycket och han kände själv att han behöver tid för att skriva, läsa och tänka. Och det behöver andra också. Mm. Så då... Då blev det ledig lördag och semester hade ingen haft. Men jag tänker när du har, för du har kommit ut flera gånger från ditt lyssnande och så har du sagt, åh, den här boken har du sagt. Men då undrar jag, vad är det som berör dig? Det är det där varma hjärtat. Ja. Och ljusa tankarna och vad det går, vad han åstadkommer det. Han ändrade förhållandena i Sverige så att vi fick bättre. De människorna som arbetade hårt fick det bättre. Därför att han var så... Han övertygade också de andra ministrarna och regeringen om att det var nödvändigt. Kan den upplevelse du har och det han har gjort, kan det berätta någonting för oss idag? Kan vi lära oss något? Ja, absolut. Att vilja göra någonting för andra. Om man har möjlighet. Att, men då måste genomsyras verkligen av en... sann mänsklighet och att man vill någonting bra. Jag tycker det är så roligt att hitta en bok där jag får blomma upp och få tänka såna här tankar tillbaka och verkligen gå igenom det du säger och naturligtvis också översätta det på vår tid. Nej, men jag tänker bara, jag tycker det var så roligt att försöka förstå varför du har varit så otroligt upptagen. En bok som du har pratat om hela tiden nu, flera dagar. Ja, och då, men, ja, men då är det ju någonting med det här att det väcker någon känsla av att ha... Alltså, för mig hör jag att det liksom landar i någon slags grundvärdering för ja, livet. Att vi ska fördela rättvist. Och se varandra. Och se varandra. Och se det bästa. Och tro. Det bästa. Det bästa. Mm. Jag tror det är viktigt. Otroligt viktigt. Och det kommer att bli viktigare ju längre fram vi kommer, tror jag. Ja, men jag tänkte, jag måste... Vänta, vad heter han nu? Dag Hammarskjöld. Och Tage Erlander. Det var två som var... mycket goda vänner till Ernst Wigforss. Och det säger så mycket om att det var människor som hade gott hjärta. Mm. Du blir lite gråtmild om det. Ja, jag tycker att det har omskakat mig riktigt.
superviktiga frågor, det är det. Men varför är det viktigt? För att hjälpa varandra, att det där får, att, ja, allmänt, det skakar om med vad vi än egentligen med ljust sinne och gott hjärta kan göra. Ja, det är ju berörande. Ja. I varje sån handling, eller hur? Okej, men vi får vara här med våra uppfyllda hjärtan. Ja, men vi ser vad vi kan göra själva. Vi får se vad vi kan göra ja, själva. Ja, vad det än kan nog gå djupare in. Thank you for being with us. And we hope to be back in 2 weeks. Bye. Bye.